Hej Peter, du ser ut att ha en minut nu, har du det? Inte? Kan vi prata med dig senare? Peter, vi kan väl prata medan vi går? Hej. Hej. Nej, nej. Hej. Du, vi ska snacka senare så att du får höra av dig precis som alla andra. Ja, ja, men jag tänkte eftersom du ändå promenerar här och vi är här så tänkte jag att jag kunde ställa några frågor till dig. Det vi handlar förstås om frysboxen. Men Peter, du har ju några minuter här att prata om det här. Varför ställer du inte upp på en intervju? Varför gör du inte det? Vi kom överens om hur vi skulle, att vi skulle prata, så du får sluta nu. Okej. Okay. Jag tror inte Peter vill. Nej, vi märker.